Som varande svensk officer så gick jag till flygbasen som fanns där jag flyttade. Så sa jag, kan jag gå till eran officersmäss? Så sa de, är du här och hälsar på i Sverige eller i Amerika? Då är du välkommen. Nej, sa jag, jag har flyttat hit. Nej, det går det inte. De har ju lite annorlunda system. Sen min fru är från Filippinerna och många filippinska är gifta med amerikaner. Så våra vänner hade ju flygbaser och sånt där. Några av de största flygbaserna i Amerika finns i Florida. Eglin Air Force Base, det är där de gjorde MOAB, Mother of All Bombs. Den som de försökte ta Osama bin Laden i bergen, men det funkade ju inte. Det är 50 000 människor på den basen. Där har jag varit många gånger. Basen bredvid heter Halbertsfield. Det är där de har det enda platsen i hela Amerika, där de har C-130, det är alltså Hercules. Där de har alla vapen på vänstersidan, inga vapen på högersidan. De skjuter med granatkastare från planet neråt. Det användes bland annat mot i Kuwait. De har 40 och 20 mm Boforskanoner. De har Gatling guns, de har allting. Den finns på den basen. Man kommer in på de här baserna när man har sina vänner. Det är inga problem. Sen tänkte jag säga det att när man går ut och äter, om det nu är jag eller någon annan, så ser jag att det finns en veteran. De sitter ofta i restaurangerna och säljer kanske något veterangrej som de gör. Och då går man fram och köper det. Väldigt ofta om det sitter veteraner och äter, om det är en restaurang då du betalar efteråt, då är det väldigt vanligt att folk går fram till kassan och så säger de att de där veteranerna som sitter där borta, det är 3 stycken, jag betalar för dem. Men de säger ingenting, utan när de kommer fram till kassan så säger de, det är betalt redan. Och då säger de, vem har betalt det? Ja, det vet jag inte. Det är någon som hedrade er. Men det var ju synd, säger de, att de inte kom fram och sa det. När jag är där nu, när jag har flyttat ifrån Amerika, så jag ser Highway Patrol och veteraner, då går jag fram och pratar med dem. Och hedrar dem, om man så säger. Och de är ju heltända. De har ju nästan i varenda by, om vi säger en stad som jag kommer från, Åmål, Säffle, Kristinehamn, Karlstad. Oberoende av storleken så finns det alltså en förening som är, och den heter VFW, Veterans Foreign Wars. Och där har de då fester och grejer och kanske spelar bingo. De dansar, de dricker, de har allting. Tillhörde de infanteriet så kanske det finns någon av deras vapen längst framför byggnaden. Tillhörde de pansartrupperna så står det kanske en gammal stridsvagn där. Flygvapnet, då är det en gammal flygplan som står framför. Och där är de jämt. Alla de här veteranerna och allting. Det finns många olika typer av organisationer. De finns överallt. Går jag in och hälsar på någon sån här så säger jag, jag är inte medlem, men jag är svensk, bla bla bla. Då är det precis, du är absolut toppen. Du behöver inte betala någonting, de bjuder dig på allting. Du är liksom en stjärna. De ser upp till dig som en kollega eller vad som helst. Här i Sverige vet ni ju att det är ju inte riktigt så. Det är ju ingen som, om du går in på någon restaurang här på Ikea exempelvis, och du har ett märke där det står veteran, för det första är det ju ingen som begriper vad det är för någonting. Det finns ju ingen som skulle gå fram och betala för dig. Så är det ju liksom. Så att jag vill bara säga det att tänk på det här med veterankortet när ni är ute. Jag vet ju inte hur ni ser på Amerika, men för mig själv ser jag mig nästan mer amerikan än svensk. Och det skäms jag nästan för att säga. Men jag känner så i mitt blod. Jag känner mig mer amerikan än svensk. Och det beror på kanske att jag har varit borta så länge. Plus att jag tycker att Sverige har liksom gått neråt lite grann. Men nu hoppas jag att det ska bli bara bättre och bättre. Jag tycker att vi är nere nu på bottenläget. Så att allting måste bli bättre. Det kan inte bli sämre, hoppas jag. Så att tänk på det. Veteraner är det bästa som finns. Och ingen har gjort något bättre än vi. Vi ska vara stolta för vad vi har gjort. För det är bara vi som har gjort det. Okej? Okay? Tack så mycket. Och en sak med det. Vi ska vara rädda om varandra som har gjort det här. Det ska vi vara. Jag vill fråga en sak. Hur vet jag att jag ska till USA snart? Hur vet jag att de är veteraner? Det ser du med en gång. I Amerika är det ju så att alla har exempelvis kepsen, va? Ja. Och då står det ju då exempelvis, jag har ju massvis med vänner som är veteraner. Ja. Då står det ju då exempelvis US Navy och allt sånt här. Så att när vi har veterandagen här, om ni är vänner till mig exempelvis på Facebook, bara ta det exempel.
när det är deras veterandag eller våran så skriver jag ju någonting på min sida. Ja. Förut skrev jag på olika vad heter det, grupper. Ja. Men nu verkar det vara så förbaskat svårt att flytta från grupp till grupp. Så nu skickar jag det bara till vänner och vad så säger. Och om jag då skriver att säger någonting om svenska veteraner, då får jag direkt respons från Amerika att God bless you, Mr. Bill och såna här grejer, va. De är ju väldigt mycket för det här med veteraner. Du ser det överallt. Och det är inte det att de har en grej som det står veteran på. Men det står ofta på kepsen, kanske US veteran eller Army veteran eller någonting sånt där. Och så har de ju affärer som heter Army Navy Supply. Då går du in i affärer, där köper de ju deras ryggsäckar. Vi köper allting, så det är ju något liknande vad överskottsbolaget var i början. De hade massvis med militära grejer. Där köper jag exempelvis de har ju man kan inte kalla det ryggsäck. Det är ju en säck om man så säger, va? Vet du vad jag menar? Det är inte en vanlig ryggsäck, utan det är bara en sån här grej. Och den är ju toppen. Den har jag med mig en eller två eller tre när jag reser till Amerika. För den väger ingenting. Och då har jag den på ryggen. Och så har jag kanske en på bröstet. Och sen så har jag någonting annat också. Och den låses väldigt bra. Då står det kanske någonting på den. Så har de en svart också. Den har man inte som ryggsäck, utan har man här på någonting. Det finns ju veteranorganisationer i varenda by. I hela landet. Överallt. De har egna sjukhus också. De har Veterans Administration som sköter det. Och i Mississippi exempelvis, där finns det ju då nära de här kasino och allting. Men det har ju inte med det att göra i och för sig. Där ligger det då Veterans Hospital. Där kommer de in och får bo mycket billigare. Och de får fri sjukvård då. För att de är veteraner. Annars är det ju ett problem i Amerika. Ja. Även om man missförstår det i Europa och Sverige. Man tror att Obamacare var en fördel för att då fick alla som inte fick sjukvård tidigare. Det är alltså, som jag säger, bullshit. För alla som kan betala får betala för mycket. De som inte kan betala får samma sjukvård och betala ingenting. Så skillnaden när Obamacare kom som vi trodde var en bra idé i Sverige. Skillnaden var bara att allting kostade mycket mer för de som kunde betala. Så det var inte det att mer folk fick mer hjälp, om man så säger. Så att men det är ju en, som jag ser. Min fru och jag vill egentligen flytta tillbaka till Amerika, det måste jag erkänna. Även om det låter kanske fult att säga det. Men jag skulle vilja flytta imorgon, min fru skulle vilja flytta om en minut. Men vi gör det inte. Och det beror på att i dagens läge kan inte vi få sådana försäkringar vid vår ålder som är rimliga. Och jag har en som vill anställa mig i Florida. Han är en före detta militär. Han satt i samma vän som körde Saddam Hussein till hängningen. Han var marinkårens liaison officer till, vad hette han som var civilchefen under kriget? Han hette, jag kommer inte på namn just nu, men han var marinkårens där. Han har erbjudit sig att ge mig ett jobb och då skulle jag ju få det. Men jag tycker jag vill inte utnyttja honom. Han var bara en liten pojk när jag hade min affär. Jag tycker det är fel utav mig att utnyttja honom. Men jag skulle kunna få det på det viset. För det är problemet med Amerika idag, att försäkringssidan är väldigt dyr. Om ni åker till New York så ska ni gå till USO. Det ligger den stora busstationshuset på 8:e avenyn 42:a gatan. Så går ni upp på andra våningen och där är veteranbyggnaden. Där är veteranrummet och där går ni in och så visar ni ert veterankort. Då har ni discount på teatrar, resor, ni får gratis biljetter till konserter och till teatrar. Och jag vet hur de kort är med. Och när jag var där så har jag bara gått in där och då visade jag mitt kort. Och ja, då kostar kanske att gå på en teater istället för $90 eller $50 så kostar den $5 eller $10. Och sen så frågar de, vill ni gå på teater imorgon? Ja, men vi har 20 biljetter, jag kan skriva upp namnet. Så ringer de och säger, nu har vi biljetter till dig. Så det där är så jättebra, USA. Gå fram med på det här. Va? Fram med på det här. Ja, men vi trampar på hela tiden. Vi får ju inte komma in. Jag får inte komma på det där. Vi får inte komma in. Nej. Vi får inte gå in som turist.